liksom, jag ska leva till min sista dag, inte mer, inte mindre. För jag stod på scen där, så började de kasta upp massa trosor till mig och så plockade jag upp dem och så märkte jag så, what the fuck, det bromsspår är de här. Då tänkte jag så, för jävla white trash brudar jag har som publik liksom. Fan, det var ju lite rock'n'roll i alla fall, för det var ju liksom, var inte lika mycket bromsspår som jag har liksom i kallingarna, men vad fan, brudar ska inte ha bromsspår egentligen, det är bara vi killar som kan ha det. Det är inte så jävla sexigt liksom. Doggybag? Skämtar du? Du är fan en rockstar. En rockstar tar nya doggybags. Det enda dogg jag kör det är bakifrån liksom. Jag tänkte visa lite klipp från 96 när vi var ute på vägarna liksom och rulla. Så här kan ni kolla på ett klipp från turnén alltså. Vi rockar eller inte. Stilla, jag mår fett illa. Sitter här på gatan, vem blir jag till? Om inte satan, det kan inte finnas en gud. Då måste det vara en brud. Så mycket skit jag får, jag sliter av mitt hår. Tackarna skingras bort, vad fan är jag till sak? Inte en ny miljonär, men en vän. Samma kläder som då liksom, för då ändrar ju liksom volymen på håret, den är inte likadan längre som det var då, men det är ju inte liksom i volymen rock'n'rollen sitter, det är ju liksom i längden. Grejer? Vadå grejer? Fattar inte vissa så här jävla idioter som kommer fram och frågar så här, kan jag få blinka lite på din gitarr va? What the fuck? Liksom, får jag sitta och fingerpulla din flickvän under tiden du gör det? Och fatta liksom inte riktigt vad gitarren betyder för en rockstar liksom. Äppla puckor. Fast, visst kan de få plinka på min extra gitarr om jag får fingerpulla deras brudar. Åh, fan vad jag hatar fylliceller. Hon är fan inte roliga, ska ni veta. Feta priser kommer delas ut när jag nått 1 miljon likes på den här videon, bara så ni vet det liksom. Och det finns det en enda jävla idiotfitta som trycker på att de inte gillar det här, fan. Sukuk jävla fitter, jävla rövarsel. Sitter här på gatan.